Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag så är jag här med ingen mindre än Lucasinho, Lucas Gummesson. Lucas Gummesson, Lucasinho. Och idag har vi en Fortnite-video att lirka lite med. Vi kommer köra en No AR Challenge. Vilket väldigt enkelt sagt, ingen AR, helt enkelt. Det är för jävligt. Vad ska man göra? Det är för jävligt. Vad räknas med en AR? Ja men alltså, burst, AR, scar. Ja, då vet jag. Så allt som är AR. Ja men scar hittar man ju en dag så att... Jag lovar bara för att jag kommer att hitta det direkt. Ja, jag kommer få en jävla guld i scar. Var är du sugen på att landa, Mr. Fjongkong? Var jag är sugen på att landa? Vad känner jag? Jag känner ju någonstans där AR kanske inte är det bästa från början alltså. Okej, okay. Kanske en shifty. Det känns där lite du... mer shotgun och SMG liksom. Jag tänkte att du skulle säga tilten. Tilten? Ja, nej. Fresh it baby! Ja, ah, nej, vad är gameplanen då? Gameplanen är att försöka komma in i close quarters combat. Alltså, ja, det kommer ju bli en del pushning nu sen, ja. Ja, men inte för mycket öppna ytor, det blir jobbigt. Ja, ah, jo, det blir jobbigt. Så känner jag i alla fall. Vad känner du? Ja, men ja. Det låter bra. Ja, jag är lite på dig. Ja, det är bra. Jag tycker det är bra. Jag skulle inte säga någonting. Vad säger du? Jag skulle inte säga något. Ja, men jag blev så oerhört fixerad på landningen. Ja. Det är viktigt att få till den rätt liksom, känner jag. Annars då? Hur har din dag varit? Min dag har varit väldigt lugn och skön. Det är solen. Ja, det är fint väder. Streamat lite. Ska streama lite ikväll igen. Det blir nice. Ja, men det låter ju trevligt. Och till alla som kollar på den här videon, vill ni veta att ni kan hitta hans kanal? Ja. I beskrivningen. Så att kolla in den så blir du jätteglad. Det förstår jag. Gud vad trevligt. Själv har jag bara inte ammo än så länge. Ammo är nice alltså. Framförallt om man ska skjuta på saker. Ja, ah, jo det är det ju. Men det är ganska värdelöst utan någon vapen. Det är ju det. Oh, en grön SMG. Och granadas, det funkar ju. Jag känner ju att en pistol, en guld, skulle ju inte döda någon. Eller ja, motståndarna såklart, men... Ja. Jag känner att en... Haunting Rifle är egentligen inget jag vill ha, men jag... Haunting Rifle? Mm. Läskig rifle, alltså. Ja. Du tänker inte på en Hunting Rifle, då? Nej. Den är ganska läskig faktiskt, min. Okej. Okay. Det är ingen vanlig. Se på fan. Oh, men jag vill kolla, där är en shotgun. Och en campfire. En shotgun. Den kan vi absolut leka runt med. Jag tror att jag får fan om shotgunen. Ja, ah, det tror jag. Det hoppas jag. Ja, det är... Ja. Ja, du än så länge då. Är vi ensam? Jag har en grå SMG. Och så har jag en charger. Och en pistol. Fick få lite material nu. Det är nice. Där har vi en stor potion. En potion? Mm. Jag känner att jag tar den direkt. Om du inte har några minis. My wish. Jag börjar så att vi är ensamma faktiskt. Jag tror att jag har sett 6 stycken ARs. Den här kunde. 4 grannar har jag sett. Nej! Guldskar! Nej! Nej! Jag orkar inte gå! Jag orkar inte! Jag har tittat en skar i en kista på år! Alltså! Och jag ska bara lämna den! Alltså. Vad kom inte det guld i skar? Helt sjukt. Men vill du ha lite tröst i alla fall? Nej, jag vill inte ha någon jävla sura i min egen ensamhet. Fan! Det här är så jävla typiskt. Helt sjukt, men vi snackar om det också. Så. Ja, verkligen. Jag tror aldrig jag har fått en guld i skar den sista. Nej. Och så får du en nu.
Det är orättvist. Men vill du ta minis-kills då i alla fall? Nej, jag har ju drack i min stora. Ja, ah, just det. Du hade det. Ja, då rör vi oss på cirkeln då, tänker jag. Mm, jag tänker samma sak. Jag tycker vi rör oss mot Plaisant. Mot Plaisant? Mm. Plaisant är inte i cirkeln. Nej, men upp mot det hållet liksom. I see. Du ser. Ja, jag undviker gärna att hamna in i tilten. Ja, det är det jag menar. Jag misstänkte att du gärna inte ville vara det. Ja, det är helt korrekt. Mm-hmm. Oh, you, I can fly. Alltså, jag tycker så... Ja, tills och tilten. I believe... Jag tycker så, alltså, om någon springer in i det huset och bara, vad fan har du lämnat en guldig skar för? Ja, men precis. För ingen kommer våga gå dit för att säga att någon kommer tro att det är en trap. Ja, typ. Det ligger uppe på vinden så den är ganska jämn. Ja, men alltså, ja. Det där är ju nästan ont att lyssna på, om jag ska säga. Det är ju det där ont i öronen, att alltså, bara höra hur du får lämna en guldskar. Ja, alltså det är ju högst traumatisk upplevelse. Ja, ja, det är ju traumatisk. Ja, du så. Kommer ju drömma mardröm om det. Ja, kommer jag. Och sen ska jag kolla, jag har 168 medium bullets. Helt värdelösa, ja. Om jag får säga det själv. Ja, de blir det. Men vi kommer ju få en vinst, så att det är chill. Ja, det är nice. Ja, ja. Ser det som en tröst. Ja, men en guld. Jag och Mio har ju lyckats vinna en sån här match en gång. Mm-hmm. Mm-hmm. Du är så långt bak, Lucas. Spring snabbare. Oh fuck! Han till vänster är låg. Ja, jag fick in några SMG-skott på honom. Han dör på ett skott, han dör på ett skott. Jag springer närmare honom. Jag har en exakt vad som händer dock. Ja, där är han. Lockad! Gud vad dåliga de är. Ja, han där uppe inte eller? Han är låg alltså. Han är låg alltså. Oj. Medkit. Kan vi få något roligt då? Position. Som inte är en... Jag vill ha minus eller? Ja. Jag tar tack. Oj. Jag tar den medkitet snabbt. Den är revolver faktiskt, den kan inte vara helt jävla dum. En blå SMG, den kan jag ju ta. Herregud vad dåliga de var. Ja, jo. Man har ju mätt bättre. Nej, det var inte jätterolig loot de hade, måste jag säga. Nej, det var inte jättesexy. Nej. Rör vi oss, fortsätter vi rör oss så? Ja, vi rör oss här tycker jag. Ja, som sagt, vi fortsätter på... Åh, det är några där rakt fram, i bensinmacken, north. Okej, var är bensinmacken? Där, ser ni. Ja, nu är de nära. Ja, den kommer nära. De börjar köra åt oss. Han har ingen shield, han har 14 HP. Ja, det är en längre bort. Död. Det är en RPG. Där fick han. Snyggt, man. RPG, nice. Explosive. Har du lite lightbulb du skulle kunna droppa? Ja, inte jättemånga, alltså. Okej, har du... Ja, du har en sniper han du vill ta. Jag har en sniper. Ja, men det tar jag snabbt. Här, ta den här om mig. Ta den här om mig. Fuck, vi måste in nu. Oh fuck, vänta. Jag... Sådär. Jag du råkar inte ha ett extra medkit nu. Jo, jag har ett medkit. Ja, just, jag har en campfire också. Så ja, vi tar campfire. Ja, vi tar den bara direkt när vi kommer in. Fan, är det ingen som har en nice pistol för? Ja, ah, du gillar de här suppress, va? Nej, gillar de. Men nice. Du är en av få som gillar den. Mm, vad fan, vad ska jag sätta den då? Måste ju skilja oss. Ja, här. Snyggt jobbat. Okej, okay, så vi har ändå lyckats få ut två duo, så vi har inte fått använda den AR. Mm, det är nice. Och det har faktiskt varit avstånd till den första killen, han var ju efterbliven, han som rushade.
Jag drog in ett pump HS på och så skadade jag 86, borde det vara. Du kan droppa din rocket som du vill. Ja, jag hade haft det. Jag har två. Ja, men det är två kills. Åh, vi måste springa en bit. Det brukar ju vara kyss där uppe. Men det finns en sån här grej för kärlekäst. Den kan man absolut ha, inga problem med det. Mm-hmm. nej men, oh jävlar, okej, vi börjar loppa en bit. Ja, det är bara börja. Ja. I believe I can fly. Att nu är ju, vi kommer in på den längsta stormdelen också, så vi kommer gå snabbare här. Mm. Stämmer. Vi är där på ungefär en och en halv minut springande, så det är rätt lugnt. Kan du räkna ut sånt? Förlåt. Perosigt. Får klippa här. Ja, det tar 45 sekunder att springa över en ruta. Det är så? Mm. Mm, ja. Då har du räknat helt rätt, Matte. Mm. Det är bra, då... bra att veta sånt där faktiskt. Ja, faktiskt. Och folk säger att man inte kommer använda matte i verkligheten efter skolan. Mm. Viktigt att räkna HP också. Ja. Viktigt att räkna HP på motståndaren. Hur mycket skada man gör. Ja, ja. Det är jätteviktigt. Det är... Jo. Jo, säger jag. Jo. Tror du att det är några vi kan döda igen, Ruki? Jag är fullt med det, alltså. 18 det kommer. Det har ju varit någon där i alla fall, som det har byggts. Mm. Oh, ja, men förvänta mig inget annat. Nej, nej. Men... Fan, jag reagerar på droppet. Ja, precis. Det är så vanligt. Det ser ganska dött ut. Där, det är några längst bort, österut. Det är så? Ja. Oh. De är typ bakom stallet här. All right. Är det också skydd mot droppet, tror jag? Nej. Jag såg någon hoppa här. Någonstans. Där, borta i det här huset. Vi kan faktiskt ta dem om vi inte blir sedda. Nice, nice, nice. Vänta, nu måste jag koncentrera mig. De är bakom det här huset, slash i det. Ah, ja, jag såg dem. Där, står ju fan här! Bam! Snyggt! Score! Aj! De har ingen roligare attack på livet av dem. Här har du en kanon. Oh. Om du gillar den så. Oh fuck! Jag har en campfire. Nice! I believe I can nu har jag inget meds märker nu. Jag har ett medkit. Ja, men jag tänker mig att alltså i en fight hade du kanske sett lite kul. Alltså vi har inte haft tur med den här cirkeln alltså. Nej, längst bort. Vi landar i shifty. Nu släppte jag min pistol, det kanske inte var galet smart, men nu. Har du mycket sniperskott har du? Oj, jag har många, 97. Ja, men, oj, ge mig hälften. Eftersom jag har en kan. Okej. Ska vi våga gå mot droppet eller? Det är några som har tagit det. Mm. Det, alltså, det känns onödigt, vad ska vi hitta i droppet menar du? Nej, men ja. RPG. Du har ju en RPG. Ja, vi kan hitta en till. Två är bättre än den. Mm. Så han stod ju bara helt stilla, jag bara drog ju fram snipen och började. Jag reagerade inte på att han var där. Nej, jag såg inte heller det. Jag hoppade. Oh shit, ser du där borta? Tornen. Ja. Ser ut som World Trade Center, det är någon som bygger sig. Jag tänkte precis säga det. Vi kommer inte ha chans på liksom. Det är några 165 också. Två stycken. Det är vid husen där. Det känns ju inte värt att ta den fighten. Jag tycker vi springer norrut alltså. All right. 10 kvar. Sockerbox high.
Ska det funka lite? En sockerbagare, han bor i staden. Han bakar. Ja, då får du göra den här bakgrundsgrejen. En smakar kladdkaka i Lappland. Lappland. Det skjuts där borta. Rakt under 505 där det byggs. Ja, nu har jag. Bygger där borta också. Vänta, jag ser någonting nice där. Det är en chugga där borta. Se chugga medkit. Det är en kista här. Ja. Jag vet inte vad jag vill hitta den här. Den står på scenen som blir kändskål. En stor skar. Oh. Eller en till skar. Ja, precis. Jag dricker. Det skjuts här borta. 8 kvar, det är vi och 3 på till. Vi har ju faktiskt snipers, vi skulle ju kunna bygga upp oss och bara spela äckligt. Problemet vi skulle är vi kunna göra. Vi har svårt att förstöra andras fort bara. Shido RPG. Jaha, ja, exakt. Vi skulle kunna bygga upp oss här liksom. Oh, vänta, jag tror att jag såg dem över kullen här. Ja, de bygger vid husen där borta. 105. Vad har de tänkt på? Nej. Jag tänkte på här. Vi looten typ. Shit, vilken loot. Mm. Ja, men det också drar vi där så blir det rakt mellan två stycken. Det är ett medkit här i alla fall. Jag snor det. Ja, det får du absolut göra. Det är ingen här uppe va? Nej. Oops, någon skjuter mot oss. Var det där mot oss? Mm. Från vart ifrån? Ja, det var två olika. Det är några nere vid droppet här, 75. Så var det någon som sköt sniper mot oss. Ja, det var de jag tänkte på förut. Okej, okay. Ja, de är här nere nu. Fire. Pang. Jävlar. Ja, du. Oh fuck. Oh fuck, oh, fuck. Han sniper mig, jag menar jag sprang. Fuck, det är ripp alltså. Vänta. De har ju ett skönt jävla fort alltså. Backa, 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 backa. Oh, fuck. Ja, han fick mig. Det är nu tar min. Ja, exakt. Det är du mot två lag. Och jag tror att du är rakt mellan dem också. Jag backar. Oops. Vänta, var det inte någon bakom dig? Så sköt. Nej, det var de från Forte. Det där låter inte bra. Där ser vi en. Fuck. Jag vet inte vad jag vill hoppas på att hitta här. Men jag hoppas att de där slåss lite mot varandra, det får de gärna göra. Ja, jag ser det. Kolla looten! Alltså jag orkar inte! Lorspel, nice. Hand cannon behöver jag faktiskt inte. 10 små på sin. Jag skulle dock vilja haft en heavy shotgun. Det finns ju dropp kanske. Det finns ju dropp lite över där. Var en skar? Ja. Kul! Det är tredje guldiga skar jag hittar. Ja, du ser väl att det är dropp där också. Vänt. Oh, det där är nice! Du tycker alltså den är bättre än den vanliga? Ja, just nu tycker jag det. Fuck! Åh, oh, fuck. Nu har inte en rolig position. Nej, det här blir jobbigt. Men alltså allvarligt! Kan de inte skjuta mot de andra istället? Nu vill jag ha min RP. Det är inte för sent, Anton. Har du ingen shotgun? Nej. Nej, fuck, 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 fuck. Nej, det. Den här funkar. Ja, men vad fan! Båda kan vi skjuta mot varandra nu? Snyggt.
kan du lösa det här? Det är du mot två. Frågan är om de två är i samma lag. Det tror jag. Nej! Nej! Fan, jag trodde inte vi skulle träffa. Jag borde ha byggt. Han hade inte mycket HP. Jag hade fan tagit honom. Ja, tvåa utan AR. Det är ändå ganska stabilt får jag säga. Jag drog ändå 7 kills där. Alltså shit. Slut. Ja, jag drog 2. Det där var löket. Det där var riktigt löket. Nej, det var inte en skön position av mig alltså. Nej. Men, det var vad det var. Det var vad det var. Och det var allt för den här videon. Tack för att ni kollat. Om ni vill se mer av Lukas och en video som vi gjorde på hans kanal, finns en länk i beskrivningen. Rekommenderar att titta in den. Och om ni vill se fler challenges och liknande, så lämna like på videon. Prenumerera om ni är nya. Så får ni ha det bra. Tack för att ni kollat. Hej då.